Jag älskar sådana här bord. Särskilt den runda modellen med lite svarvade ben. Det här tänkte jag göra lite annorlunda emot vad jag brukar göra. Jag kommer lägga i mitten här över. Så kommer jag göra ett harlekinmönster eller ett rutmönster om. Och visa hur man kan göra det utan att använda sig av ett stencil. Men jag vill att själva toppskivan ska påminna lite om ett gammalt spelbord liksom. Så mönstret, rutmönstret ska bara vara centrerat på mittdelen av bordet. Så det första jag ska göra är att märka ut en rektangel här som blir likadan med maskeringsfärg. Och därefter ska jag måla, för jag vill att det ska vara svartvitt också. Så därför börjar jag med den, att måla en vit rektangel över bordet. Nu hade jag självklart ingen maskeringstejp kvar, men det får gå bra med vanlig tejp helt enkelt. Nu då, om jag ska måla resten av toppskivan, är att den vita färgen verkligen har hunnit torka. Annars om jag liksom råkar dra med penseln lite i närheten där, så kommer ju färgerna blandas. Man kan lägga maskeringstejp på den vita också, väldigt lös tejp. Så man liksom inte drar bort färgen som man har målat med. Men jag brukar faktiskt föredra att bara vara väldigt noga och försiktig när jag målar. Men nu, för att inte det här har torkat ordentligt, så börjar jag med underredet först och måla det. Och till det har jag valt färgen Nearly Black. Jag har ingen lång linjal, men den här är tillräckligt lång och den är rak, så att jag använder den här. Så det första nu då, jag lägger den kant till kant. Sådär, och så markerar jag ett streck. Och så gör jag samma åt det här hållet. Så. Sen vill jag ha ganska små rutor, så att jag ställer skivan på nästa. Thank you.
har jag låtit alla rutorna här torka riktigt ordentligt. Men jag vill inte ha det så himla markant färg. Så därför kommer jag slipa på toppytan också. Eller toppskivan också. Jag tycker att det är jättefint med slipningar på såna här svarvade ben. Så där kommer jag köra på ganska bra med sandpapper också. Så det är bara att börja. Miss Mustard Seeds Tough Coat. Det ger lite lackyta istället, så att bordet kommer bli lite blankare än vad det är nu. Vilket jag tror kommer bli riktigt fräckt ihop med slipningarna då. Så den här brukar jag alltid hälla upp i en liten kopp. Den är väldigt, den är väldigt ringig liksom. Så då är det lättast att jobba med om man häller upp det i en kopp först. Så. Och så penslar man bara på ett väldigt tunt lager. Med den här nu. Nu har jag vänt det här bordet upp och ner. För jag tycker att pricken i vit skulle vara att få på de här skitfräcka gamla möbelhjulen. Så det jag ska göra är att borra hål rakt ner och sen bara hamra i dem liksom, spika i dem. Så då har jag tagit fram ett träborr som är ungefär lika tjockt som själva piggen på hjulet. Så